Ja, hejsan grabbar. Jag har lite bekymmer med de här komponenterna som jag håller på med här. Eller jag har ett problem med join ska jag säga. Vi tar bort section analyze. Då har jag då gjort två stycken plåthalvor. Så här. Och jag vill att den ena ska slotta in i den andra. Så det här är en plåtbit och så har jag satt en skruv in i denna då. Och så har jag gjort joints och grejer. Men det som är grejen är att den här går att röra till slut. Men den här går att röra, men det tar väldigt segt in i skruven. Jag förstår inte varför jag har gjort detta hålet 6,6 och den här är 5,5 den axeln. Så det borde absolut inte vara något problem att sätta på den. Kör vi section analyze och tittar så kan man se att det går att dra på den, men det går väldigt segt. Det går och liksom, ser ni? Liksom jag drar här, men den rör sig liksom inte. Här borde den ju åka upp och ner liksom. Här borde den ju åka upp och ner lätt. Men det gör den inte. Så om någon har något tips för hur man ska göra det. Så här är den ju på plats då. Ta bort section analyze så ser ni att den är på plats då. Så ska jag väl ha någon liknande konstruktion uppåt då som man kan slotta i och lägga i den här. Och den här ska ju luta då.